Vad har fågelskådning, ett tivolibesök och en gammal landsväg gemensamt? Ja, troligtvis inte så mycket, förutom att allt finns här vid Gröna Lund och Sörbekratt. Jag sitter just nu vid Böringemad och ska alldeles strax möta upp kommunornitolog Lars Sundlöv, som varit fågelintresserad nästan hela sitt liv. Men vad kan man se för fåglar här i Böringemad? Vad är vanligast att vi ser här? Ja, men här är ju en våtmark som har nyanlagd eller restaurerad, jag vet inte riktigt vad man ska kalla det för, som har funnits nu i 8-9 år är det väl. Och här är ju väldigt mycket, det finns vadare, rastande vadare, men framförallt är det ju sjöfågel. Sen befinner vi oss också i ett område där det är gott om rovfågel. Det är örn, havsörn har vi här, vi kan ha kungsörn, vi kan ha brunglada som har häckat här. Rödgladan, det kommer vi snart få se. Nu hoppas ju jag på en örn, fast det kanske att begära för mycket eller? Nej, det är inte att begära för mycket. Vi ska nog kunna se. Håller vi tummarna? Vad heter nu? Är det Strandsgata som... Det är någon med en väldigt orange näbb här. Ja. Strandsgatan. Lite långsmal näbb. Det är ett vårtecken när Strandsgatan kommer in. Är det det? Ja, det är det. Det är ett vårtecken för mig. Men hur håller du koll på om det kommer in något ovanligt? Eller ja, hur håller du koll på var fåglar finns? Ja, för det första, det handlar ju om skåda. Skåda så mycket som möjligt. Och sen åker man ut på de här lokalerna. Böringemad är ju en jättebra lokal. Men det har jag tänkt på, ibland kan man ju se på nyheterna eller i tidningen att det har varit någon ovanlig fågel någonstans och så vallfärdar människor dit. Mm. Hur får man veta att det är en ovanlig fågel? Då tar man fram sin lilla app. Ja, är det appen? Ja, men det finns ju ett system som heter Bird Alarm. Bird Alarm? Bird Alarm, den här är jättejobbig. Därför att man... Ja, det är dag och natt. Är du på den dygnet runt? Dygnet runt, ja. Oh, ja. Men är du beredd att släppa allt för att, om det är något du verkligen vill se? Ja, det beror på vad allt är. Ja, det är jag. Det är så? Ja, det är kul. Du ser de här två svartvita som är där bakom. Ja! Där ligger skärfläckan, två stycken. Vilken näbb, alldeles böjd. Japp, ser du det? Den var riktigt häftig att se. Den är verkligen riktigt lång och sen lite böjd. Än har vi ju inte hittat något kul ju. Va? Hur kan du säga det? Jag tycker allt jag ser känns roligt. Ja, det är. Det är du som är lite bortskämd för du brukar se så mycket annat. Det har varit roligt att visa upp någonting. Det kommer. Lite annorlunda. Jag kan ju njuta av när jag ser skrattmosungarna trippa omkring den där vipungarna. Mm. Alltså det är värmer, kan jag säga. Mm. Rödglada. Det är en rödglada som kommer in här. Nu har jag lagt beslag på din tubkikare. Det kanske är en blivande skådare också, så det får du mycket väl göra. Det är okej då, menar du? Ja, nej, men det är som jag sa, något som är viktigt i skådarvärlden är att vi delar med oss. Alla ska se allting vi upptäcker. Mm. Det är delad glädje, dubbel glädje. Vad sa du att det hette nu? Snatterand. Men det roliga är att de är lite till vänster, men sen när jag tittar på i hörnet, då tycker jag det ser ut som... Nu vågar jag kanske inte riktigt uttala mig, men det gör jag ändå. En sothörna som ligger i ett bo. Japp. Ja, men det kan stämma. Ska jag titta? På höger sida, eller? Ja. Ja, men där ligger ju en sothörna på bo där ute. Vi kan ju vrida tubkikaren ner. Och sen går ner här nere. Ja. Då ser du en hel drös med hägrar som står där nere. Där ser jag.
Nu är de ju ganska tysta, men annars kan det vara ett jäkla liv på dem. Och det är ju inget vackert läte. Nej, sångrösten är sådär. Ja, den är ju inte precis sådär jätterolig. Vi kan spela Gråhägen, ska du få höra den. Nu ska jag spela den ganska tyst, för jag vill inte ha så de hör det. Det är ju inte precis som man blir... Oj! Och när man minst anar det så kommer de. De efterlängtade havsörnarna. Vilken perfekt final! Och med humöret på topp, vad kan då passa bättre än ett tivolibesök? Den 12 juli 1905 går det att läsa i Trelleborgstidningen om ett nytt förlustelseställe i Anderslöv. Detta var Gröna Lunds Tivoli, en nöjesplats som under mer än 40 år skulle locka besökare i tusentals. På den tiden fanns en hållplats på järnvägen som gick här vid Gröna Lund. Precis här låg Gröna Lunds Tivoli. Och det är märkligt, för att även om jag inte ser några spår från Tivolit så kan jag, eller åtminstone vill jag, förnimma det som har varit här. De uppsluppna skratten, den lustfyllda stämningen, en hel del överförfriskningar och så förälskelserna. Hur många par blev inte förälskade här på Gröna Lund? Kanske träffades de på en av de två dansbanorna. Dansbanorna låg bredvid varandra med en orkester som satt på podium mitt emellan de båda banorna. Den ena och lite nyare dansbanan kallades för Knoddabanan, och för denna kostade dansbiljetterna 10 öre. På den andra dansbanan kunde man dansa till samma musik, men för bara 5 öre. På Anderslövs museum finns en modell av Gröna Lunds Tivoli, gjord av Nisse Nilsson, vars pappa och farbror drev Tivolit i början av 30-talet. Här kan man se hur Tivolit såg ut med dansbanorna, restaurang, teater och idrottsplats. Restaurangen var känd för sin goda mat och hade även fullständiga rättigheter att servera vin och sprit. Dock har jag fått det berättat för mig att det inte var helt ovanligt att man kanske köpte en lättöl eller läsk och sedan själv förstärkte med medhavflaska. Omkring 1950 var det slut med Gröna Lunds-epoken och byggnaderna förföll allt mer tills de slutligen revs. Istället har naturen fått breda ut sig, och så här under våren finns ett hav av vitsippor som sedan följs av ett hav med blommande ramslök. Gröna Lund och Sörbykratt är utpekat som riksintresse, vilket innebär att ur ett nationellt perspektiv bedöms vara ett betydelsefullt område och därför så långt som möjligt ska skyddas mot åtgärder som påtagligt kan skada natur- eller kulturmiljön. Och när man går omkring här känns det förståeligt att området är av riksintresse med all sin historia och varierande natur. På mitt besök i Gröna Lund träffar jag på en blänkande tordyvel som i maklig takt tar sig upp för backen. Ett steg i taget. Och kanske var det så människorna förr tänkte när de skulle ta sig upp för den gamla landsvägen som då gick här över Gröna Lundsbacken. I Sörbykratt finns synliga minnen av landsvägen i form av vägstenar som jag såklart vill titta närmare på när jag är här. Ja, det här var inte helt enkelt, men vad gör man inte för några vägstenar? Här har vi den. Kom och kolla. Min första vägsten. Men jag tror det ska finnas ett helt gäng här. Vägstenarna är troligtvis från 1700- eller 1800-talet och markerade vilken del av vägsträckningen som olika markägare hade ansvar för att underhålla. 5 vägstenar, det får man ju ändå anse som ett bra fynd. Under lång tid har vägstenarna legat här, och förhoppningsvis får de vara här i flera 100 år till för att påminna om det som varit. Men för mig är det dags att återvända till nutiden och bege mig vidare. Har du tips på en natur- eller kulturmiljö som du tycker skulle passa i den här programserien? Hör av dig till mig på natur- och kultur@trelleborg.se.